Ja, hej och hjärtligt välkommen ska du vara till att få hänga med här på en demonstrationsvideo. Hur vi ska göra för att kunna göra program tillsammans. Där du kan vara med alltså och göra program om du vill det och logga in. På, så vi kopplar samman våra mobiltelefoner och datorer och så vidare va. Så kan vi göra program tillsammans i grupp. Och vi stannar vid att ha tre gäster. Och så jag då, och det är fyra stycken kan vi vara. Men, och det, du ska ta det med så är på skoj. Att det är inte någon sån här, att du måste vara gödukt. Utan det är bara att testa och lära sig och ha kul va. Så umgås vi. Istället för att sitta och chatta, bara skriva. Så kan vi ha chatt tillsammans genom videochatt va. Och då kan du berätta om saker och ting som du tycker är roligt och visa foto eller videofilmer eller vad du vill. Men det går alldeles ypperligt i det här programmet som jag har. Det är inte ett program som du behöver installera. Utan det är liksom att man länkar ihop sig. Då genom att det är webbaserat det där själva mjuk visst det programmet då det är i webbläsaren så du behöver inte installera någonting. Vi kan väl titta hur det fungerar. Så om vi går till den här sidan här så ser det ut på min Facebook-sida här hur det ser ut då. Om du tittar här uppe då så ligger den här blå översta nummer ett, där ligger videofilmen, instruktionsfilmen, hur man ska göra. Så här nere har du till där du ska logga in till Video Ninja. Och vi trycker på den, får vi se. Och då ska jag skriva in det här lösenordet. Och lösenordet är ABC. ABC. 1, 2, 3. Så. Och då trycker jag på den. Nu ska jag gå in i rummet med kamera. Här då. Och där ser du kameran hur det ser ut. Och jag tycker du ska ställa in kameran på 1080 där. Och så ser du att det fungerar då. Genom att ljudet också är med. Du ser den här gröna stapeln här då. Som visar att det fungerar. Så enkelt är det att ansluta. Så det klarar du jättebra. Där. Men tänk på det att vi kan ställa in den då på 1080. Så blir det skarpare bild va. Ja. Då trycker vi bara på start där. Och då är du med inne i själva då tillsammans med mig eller någon annan, vi är nu flera stycken. Så trycker man bara på start och så är det bara att vara med. Då får du se du allihopa de andra som är med i din mobilskärm eller på datorn. Det går lika bra att ansluta med datorn. Ja, så där, då har du sett hur detta fungerar. Ha det bra.